Jag heter Henrik Belenius och jobbar på SLU, på Sydsvensk skogsvetenskap här i Skåne utan i Alnarp. Och jag har blivit ombedd att prata om viltskador i poppel. Och som jag kan se det så är det faktiskt ett av de största hindren för en storskalig poppelplantering. Men innan vi kommer dit så tänker jag visa den här fantastiska bilden. Och det är egentligen bara att säga att vi gör en massa annat också. Det är inte bara viltskador. Vi jobbar rätt mycket med etableringsfrågor. Ska man plantera på åkermark eller skogsmark? Och så har vi det här gallringsförsöket. Om man då ska summera det vi vet egentligen är på åkermark så tycker jag att planttypen spelar inte så jättestor roll. Men. Kontrollera vegetationen de två första åren. Nu är vi tre stycken som har sagt det. Så jag tycker, är det någonting ni ska ta med er hem idag så är det det. Nu fortsätter vi. Viltskador på poppel. Idag är det som de flesta har sagt här att rekommendationen är att alla poppelplanteringar ska hängnas. Oberoende om det är poppel eller hybridasp, planteringsareal eller vilttäthet. Och då gör man så här, man sätter upp hängnet, det kostar lite pengar, mellan 70 och 130 kronor. Men jag skulle säga att det är det lättaste med ett hägn. Det är sätta upp det. Sen ska man underhålla det. Här är en bild på ett litet vildsvin som har gått dit, lyft upp. Sen kryper rådjuren in, sen kommer hjortarna in och helt plötsligt så har man alla djur innanför hägnet istället för utanför hägnet och det är ju inte så jättebra. Sen kommer man till det här, ta bort de här hängnen. Man säger så att jag kanske ska avsluta den här planteringen. Jag ska ha en åkergröda där istället. Då måste man ta bort det där. Och det här ska jag säga, det här är ett ganska lätt hägn att ta bort. För det här har inte växt fast. Många gånger har man såna här grova björkar som växer upp genom hängnet. Och det är inte så lätt. Sen om man tänker sig att poppel och hybridas ska vara som liksom en storskaligt här i Sverige. Vi säger att vi ska ha 100 000 hektar eller mer. Hur kommer allmänheten att uppfatta det? Om man är ute och går på sin söndagspromenad, man är ute och jagar, så kommer man fram till något sånt här. Och så är det 13 hektar, ett hägn runt. Man blir nog ganska upprörd. Men så blir det om man hängna. Men alla har ju inte fått det här rådet. Och då tänker jag liksom, det här är ganska typiskt. Det här är den absolut vanligaste frågan man får. Behöver jag hängna? Och så mossmarkerna. Men alla har inte fått det här rådet. Och då är det ett exempel. Och det är här Sångletorp utanför Skåne. De här var nästan bland de första som planterade. Man visste nästan inte ens vad poppel var för någonting. Det var på början på 90-talet, 91. Det är en ganska stor plantering. 30 hektar, två kycklingbönder. De sa, nej nu ska vi inte ha spannmål här, nu kör vi poppel. Det är jättemycket vilt där, men de har inte fått så mycket viltskador. Och då har det här med en kron som heter OP42, den berömda kronen. Ett annat exempel, det är också en relativt stor plantering, 11 hektar i Småland. En annan kron, inget hägn, 80% av alla plantorna var uppätna och de fick hängna och plantera om vissa delar. Så då ser man två, så här, men vad är sanningen egentligen i det här? Och vi har ju hört många andra här idag att ja, det blir mycket betesskador. Men hur ser det egentligen ut? Om man åker ut och tittar i mer än kanske någon enstaka lokal och sen finns det en skillnad, det vet vi inte, mellan poppelsarter och det är mellan poppel och hybridas. Finns det någon skillnad där i bete? Så vi har gjort en inventering. Och nu är det här lokaliserat i södra Sverige. Det är inte så lätt att hitta bra bestånd med poppel som man ska inventera. För det finns inte så många bestånd. Och då har vi valt egentligen att dela upp dem i tre grupper.
Så vi har små bestånd, alltså mindre än en hektar, kan vi säga medelstora 1-4 hektar och så ganska stora över 4 hektar. Då ser ni här att de ligger liksom lite utspridda här i Skåne. Och tittar man då på de här plantorna som är inte mer än 5 år, hur mycket skador har de? Då ser vi att små bestånd, de har rätt mycket skador. Nästan över hälften av plantorna är skadade. Och så har man en gradvis minskning. Så är vi här över 4 hektar, då ligger vi någonstans där på 30% av plantorna. De är skadade. Och så tittar man så här, jaha, men skadade, vad är det för skador då? Då ser vi att det finns en viss grupp som är fejade. Stamgnag, alltså det är ganska mycket hjort här och rådjur. Det finns inte så mycket älg. De är ju där och gnager på stammen. Det finns också. Och så har vi en som vi kallas okänd stamskada. Det kan ju antingen vara den här fejningen eller stamgnaget. Det är liksom, vi kan inte se det, så då säger vi att den är okänd. Toppbetning finns det en hel del. Och det här är summan av alla de här tre, ska jag också säga. Men bara för att en planta har blivit betad och skadad betyder ju inte att den dör. Utan den kan ju fortsätta växa. Ni har ju sett här idag vilken otrolig kraft de har. Om de bara vill, om de etablerar sig och så kommer de att skjuta igen. Så då tittar man. Det här är det värsta, att de är döda eller livshotande. Och livshotande, då betyder det att ja, den här den lever, men den kanske kommer inte att bli ett stort träd. Har man en ganska stor skada som är 10-30 cm barkgnag eller fejning, så är det inte en livshotande skada. Utan de verkar inte bry sig så mycket i det där. Och är det 10 cm, ja, det är bara ett litet gnag, ett litet bett. Helt enkelt. Så det verkar som egentligen att vi, när vi såg det här, så jag tycker det ser lite för bra ut för att vara sant. För att det skulle betyda att ja, är vi här någonstans, så då kanske vi inte behöver någon hängning. Så för att få lite mer kött på benen här, för nu har vi bara tittat i Skåne. Och det är speciell liksom, vad heter det, djurpopulation och sammansättningen. Så nu kommer vi fortsätta den här studien uppe kring Västervik, Trosa, Valdemarsvik och på andra ställen i Västergötland också. Hoppas vi att vi ska ut och inventera så att vi kan få en mer samlad bild. Hur ser det ut egentligen i Sverige, så man kan komma ut med någon slags rekommendation för det här. Men det här har Lars-Göran visat. Den här är ju jättekomplicerad om man vill gå in i allting. Men det här är bara för att visa hur många olika arter poppel vi har. För när vi säger poppel i som vardagsspråk, då menar vi ju alla de här i princip. Och när vi säger hybridasp, då menar vi de två. Och ni ser här vilken enorm mängd med olika arter och vilken enorm potential vi har att göra förädling. Eller vad säger du, Lars-Göran? Helt fantastiskt. Men vi använder bara vissa av de här som är kommersiellt gångbara om man tittar på produktion. Men ska vi titta på att de inte smakar gott, då kanske vi ska korsa ja, den här och den här. Det vet vi inte. Men vi har gjort ett ganska stort projekt som är sponsrat av Energimyndigheten. Och där har vi valt att titta på de här, de vanliga kommersiella. Vi måste liksom börja någonstans och se, är det någon skillnad här? Och då har vi valt ut det är 25 olika genotyper om jag inte minns alldeles tokigt. Så vi har rena, balsamifiera, och så är det klon, och så heter de bara lite olika, lite kryptiska namn som Ylle och Lena och Hortensis Aurora och så vidare. Vi har rena deltoides, rena nigrer, rena trichocarpa, och sen har vi även inkluderat några hybrider. Så det är då Nigra maximovici.
Och dels är det dels för att testa kloner som finns på marknaden, som till exempel OP42 och andra den här. Men även några av de här italienska klonerna som kanske kan vara jätteintressanta för marknaden i framtiden. Det vet vi inte. Vi vet inte om de är härliga, men vi har valt att testa de här i alla fall. Så då odlar vi dem i krukor här. Och så tänkte vi så här, istället för att plantera de här skogen så ställer vi ut dem i skogen. Så då sätter vi dem, har vi satt dem i grupper. Så alla poppelhybrider sitter ihop så här. Balsampopplarna sitter så här, nigrena här, hybridaspen här. Och det är av en enda anledning, det är att när djuret kommer här, typ den här älgen, kommer in här, då ska den säga så här, då tar den ett litet bett på en hybrid och så känner den, men det här var ju gott. Då går den vidare till en hybridasp och så betar den. Medan om den kanske kommer in här på balsampoppen, då tar den ett bett kanske och så känner den, det här var inget gott. Och sen luktar den bara vidare och känner, men de här hör ihop. Om man bara skulle ha blandat ihop dem, då kommer de bara gå runt och provsmaka, helt enkelt. Så har vi planterat ut det på olika stationer, så varje sån här station har en kamera. Så vi kan se vilka djur som har varit här. Älg, rådjur, trana, räv och så vidare. Ganska mycket vildsvin har vi sett. Och så. Och varje sån här station, de är minst 3 kilometer ifrån varandra. Och det är för att inte samma djur ska gå och beta på ett annat ställe, på en annan station. Och det här 3 kilometer är någon slags teoretisk gräns där man har beräknat ut att 3 kilometer är osannolikt att de liksom springer emellan. Har jag gått om tid? Nej, det är kort om tid. Ja, men det är snart slut. Vi har satt ute på 23 olika stationer. Det är ganska mycket. Och sen har vi inventerat det här en gång i veckan från det att vi har satt ut dem. För att kunna se, finns det någon gradvis skillnad. Och vi har gjort det vid 3 olika tidpunkter. Vi har satt ut det på våren. Vi har satt ut det på vintern. Och vi har satt ut det på hösten. Och det här är för att de inte ska bli vara liksom betade. Annars är om man sätter ut hybridas på våren, då ser ni ju här. Nästan alla planter, över hälften är ju betade efter 6 veckor. Det finns inget mer att beta på. Medan poppen är väldigt lite bete. Ett ganska intressant resultat. Tittar man på vintern, då är det ingen skillnad mellan poppor och hybridasp. De betas lika mycket. Och tittar man på hösten, så är det heller ingen skillnad mellan poppor och hybridasp i de här försöken. Så det skulle kunna, man brukar alltid säga att poppen betas mindre än hybridaspen. Och det verkar ju stämma det här. Och det är att det här sker på våren, eller på våren och försommaren. Det är då de betas som mest på hybridaspen. Nu ska vi säga så här, att ni ser här, nu har jag skrivit poppel här. Och då har jag slagit ihop alla de här poppelarterna och hybriderna med varann. Så vi håller på just nu och liksom gräva sig ännu längre in i skillnaderna mellan olika poppelarter. För det kan ju hända i den här stora massan av 19 olika poppelarter eller kloner, så kan det ju vara att vissa kanske betas lika mycket som hybridaspen, men några betas inte alls. Och det ser vi inte i det här datat. Men vi håller på, den analysen är ganska omfattande, så vi håller på med det. Och sen naturligtvis nästa steg är att ta reda på vad är det som gör att de inte äter dem. Helt enkelt. Ja, det är ju jättemånga med som har jobbat på det här projektet. Som Mikael Andersson vill jag säga tack till oss och Ulf, det är på försöksparkerna, de har varit med och hjälpt till och inventerat. Även Eva Johansson har gett oss vissa av de här Populus nigra-klonerna som är
svåra att få tag på, så Annika som jobbar hos oss med älgbetning. Och så slutar jag där. Kort fråga. Ja. Vi har ett papper till stånd i eftermiddag som har stängs ut av bort. Mm. Kan man göra det? Det kan man göra. Det verkar som att poppen är inte riktigt lika god att göra som barkgnag som hybridaspen. Mitt råd för hybridaspen är att ha allt det hängde kvar. För har du otur så kommer du att få in en älgko med kalv på vintern. Det är 20 år, börjar bli så här och så gnager de av alla träd och så dör de. Jag tror inte det kommer att ske med popper, men det är vad jag tror.